förväntningar inför matchen imorgon, derbydags? Mycket folk, rolig match. Taggad till tusen. Tidigare erfarenheter av Degerfors och sådana här matcher då? Inte så många. 2006 var jag skadad när vi gjorde 2-1 på övertid där. Jag stod där borta klacken och kollade då. Det var skoj. Sen tror jag gjorde min debut borta på Stora Valla. Bredvid Thomas Andersson. Kommer inte ihåg vad det är. I någon cupmatch kommer inte ihåg vad det blev. Du är en spelare som är känd för din fysik, att du alltid ger allt. Hur viktigt är det att hela laget liksom tar den här extra intensiteten imorgon? Det kan ju bli lite extra derbyt, men det är alltid väldigt viktigt att få den energin som jag tycker vi har haft ganska bra här hemma i stora delar av matcher. Vi kanske tappar lite i vissa perioder under matcherna, men får vi den energin så har vi mycket vunnit tror jag. Det är lätt att det går överstyr känslan i såna här match. Jag har inte spelat så många såna här matcher, så vi får se imorgon. Mm. Vad har tränarna sagt inför matchen imorgon då? Är det något speciellt taktiskt? Nej, inte direkt. Det kanske ingen jag vill ta här heller. Du har ju spelat med många från Degerfors. Vad har du att säga om dem, deras lag i år? De har ett ganska spännande lag faktiskt. De har väl visat sig ha en kvalitet faktiskt som jag kanske inte trodde att de hade från början. Så det blir en rolig match. Det blir tufft. Lite överraskad över deras inledning eller? Både och. De har visat upp saker i sitt spel som jag inte trodde att de skulle ha från början. Men ja, de har varit starka här på Bern också. Så men det har ju vi också. Tips då? Ja, vi vinner 2-0. Ja, Spettim Hassani. Du har erfarenheter av båda klubbar i morgondagens derby. Är det ett speciellt möte för dig? Ja, men det blir ju lite speciellt. Blir det ju. Men samtidigt, det är inte så många spelare kvar sedan den tiden jag var där. Men det blir kul att möta dem, absolut. Vad skulle du säga om säsongen hittills från ÖSKs håll? Är du nöjd med din egen insats och laget? Ja, men det finns alltid grejer man kan göra bättre och bli bättre på, absolut. Men samtidigt så tycker jag att vi har gjort en bra jobb hittills. Förutom kanske Hammarby-matchen borta. Så tycker jag att det ser bra ut. Det har sett bra ut. Du har gjort 2 mål va? Och Crespo har gjort 4. Vad säger du om samspelet mellan er? Nej, jag tycker det funkar bra. Det funkar bra. Jag blir den spelaren som möter lite mera och han tar djupledsspelet och sådär. Jag tycker det har funkat bra. Förhoppningsvis så kan vi göra det ännu bättre i fortsättningen. Det var många som gav dig beröm här när du fick flytta ner på mittfältet senast mot Falkenberg. Har du spelat mittfältare något tidigare? Ja, jag har kanske gjort någon gång men inte speciellt mycket sådär. Men just mot Falkenberg så var det tänkt att jag skulle spela lite släpande då bakom forwards. Men det blev lite sådär, för det blev lite för långa bollar och lite Hawaii-spel. Va? Men jag har spelat några matcher men inte speciellt mycket. Men jag har spelat på många olika positioner och jag tycker att jag klarar av de flesta, men jag trivs ju som bäst på topp då. Vad tror du vi får se för ÖSK imorgon klockan 19.20? Ja, vi ska se en spännande fotboll förhoppningsvis och några mål. Kommer du fira framför kubanerna om du skårar imorgon? Ja då.